du törstig? Ja. Vill du ha cola? Ja, självklart. Ta för det. Seriöst? Fan vad schysst. Ja. Jaha. Nej, ingenting. Fortsätt dricka en cola. Drick då för fan. Okej. Ja, jag har ingen basilska. Haha, nu har du AIDS! Vill du ha AIDS? Vilken lappen heter AIDS? Du har AIDS. Du har AIDS. Va? Nej. Jo, vi filmar allting också. Du har Fan vad AIDS. kul. Fan vad, du kommer dö snart. Fattar du det? Du har AIDS. Du har AIDS. Du har AIDS. AIDS barn. AIDS. Fan vad ägd han blev. Jävla ägd. Är det någon mer som